Välkommen till onlinekursen om öppna utbildningsresurser. Denna onlinekurs utvecklades under ledning av Martin Ebner och Sandra Schön från TU Gras. Kursen var en del av Unite OER Courses tillsammans med alla partners i European University Alliance Unite tagit fram. Allt innehåll erbjuds på flera språk. För att få detta att fungera arbetar vi båda med våra virtuella avatarer. Hi. Hej! Hej! Välkommen! Dobre Iso divertido? Anche in italiano? Du kan hitta dessa och andra språk i språkvalet. Vi hoppas att du gillar att testa med oss hur bra detta fungerar. Vi har precis utvecklat denna onlinekurs för dig och låt mig kort förklara principen för dig. Kursen pågår i fyra veckor och är uppdelad i fyra moduler som bygger på varandra. Läromaterialet är filmer som kompletteras med ytterligare läromedel i form av dokument, länkar etc. Avslutningen på varje modul är ett självtest med vilket du kan kontrollera om du har lärt dig och förstått väsentliga saker. Du bör. Om du har några frågor eller behöver stöd är diskussionsforumet tillgängligt för dig. Du kommer att få ett virtuellt märke för varje modul du klarar av och efter att ha genomfört kursen kommer du även att få en bekräftelse på deltagande. Det är bäst att ta sig tid att se sig om i lärmiljön, oavsett om du använder en bärbar dator eller en smartphone, Gränssnittet ska alltid anpassas efter det. Och du kanske också märker att du enkelt kan markera saker som du redan har gjort som gjorda. Det betyder att du alltid kan hålla ett öga på dina inlärningsframsteg. Men nu till det faktiska innehållet. Denna onlinekurs är avsedd att introducera dig till världen av öppna utbildningsresurser. Vi skulle vilja förklara varför dessa är viktiga för framtidens digitala utbildningsvärld och Open Science. Dessutom möjliggör öppna utbildningsresurser oss att samarbeta ännu bättre, vilket gör dem idealiska för europeiska universitetsallianser. Man kan också säga förutsättningen. Och I alla fall hoppas vi att du gillar den här kursen och har en bra erfarenhet av att arbeta med och skapa öppna utbildningsresurser.